Ska vi titta på några exempel till? Skriv massan 4,5. Gram med enheten milligram. Vi ska omvandla den till milligram. Så om jag går upp kanske så ser vi där. Så från gram till milligram ska vi multiplicera 10 tre gånger. Då ska vi ha 4,5. Det vill säga 1000 multiplicera 4,5 milligram. Så får vi 3000, tre gånger där till höger. Så får vi 4500 milligram. Ska vi titta på 4,5. Jag tror jag har gjort det här redan, va? På den här sidan. Där. Nej, 14,5. 4,5 är det här nu då. Okej. Okay. Jag vill behålla den. Och här är det. Så. Okej. 4,5 gram skulle omvandlas till kilogram. Så kilogram, gram till kilogram, det är tre gånger också. Så har vi en tiondel, multiplicerar med en tiondel, multiplicerar med en tiondel, multiplicerar med 4,5. Så har vi 4,5 dividerat med 1000 kilogram. Det har ni gjort den här förut. Så har vi 1, 2, 3. Så har vi 0,0045 kilogram. Ska vi titta några till? Skriv 3,5 så här. Timmar. Som minuter. Som minuter. Så har vi, ska vi se. Så måste vi ha minuter. Så det är 3,5. Det är samma princip som jag har sagt här. Vi går vi till mindre enhet. Från timme till mindre. Då multiplicerar vi, men dock inte 10. Vi multiplicerar vi med 60. Varför det? Därför det är bara 60 minuter i en timme. Så har vi 180 plus 30, 210. Hur gör det jag? 3,5 multiplicerar med 60. Så har vi 0 där. Så har vi 30, 14, 21. Men vi har en decimal där. Därför 21,0. Eller 210,0 menar jag. Är det bara 210 minuter. Ska vi titta på andra till. 6 minuter. Som timmar. Så har vi 6 minuter. Här är minuter. Vi ska, timmar blir högre enhet. Så vi ska till vänster. Så vi måste vi dividera istället. Så har vi en sextiondelar. Multiplicerar med 6. Varför det? Därför det bara 60 minuter i en timme. Fortfarande. Så har vi 6 sextiondelar. Timme. Är lika med. Om vi förkortar det med 6, med 6 har vi en tiondelar timme eller 0,1 timme. Finns det mer? Petra har 1,2 liter glögg så här. Hur många muggar kan hon fylla om varje mugg rymmer 6 centiliter? Så 1,2. Liter. Och vi har 6 centiliter. Antingen ni omvandlar den här till liter. Och då kan ni göra redan. Eller tvärtom. Använder den här till centiliter. Så jag gör det. Så centiliter. Har vi liter där. Till centiliter det är 2 gånger. Så har vi 10. Multiplicerar med 10. Multiplicerar med 1,2. Då har vi 100
multiplicerar med 1,2 centiliter och det är 120 centiliter. Så har vi 120 centiliter dividerat med 6 centiliter. Därför vi skulle den här 120 vi skulle sätta in i olika muggar som har 60 centiliter. Den blir där och vi har 12 dividerat med 6 är 2, men vi har 0 där. 20 stycken muggar.